Då förflyttar vi oss från Göteborg till Stockholm och Stockholmskällan. Och Stockholmskällan har jobbat länge på att vända perspektivet från vad som finns i arkiven och vad arkivarierna vill berätta till vad målgrupperna är intresserade av och söker efter. Och det ska Frida Stark Lindfors berätta om när tekniken har börjat funka. Har du öron? De brukar vara i vägen på den där. Nej, du har bra frisyr. Tack så mycket. Så, varsågod. Jag blev så fascinerad av det som Fredrik sa, så jag glömde att det var jag som skulle prata nu. Så här. Tack så mycket. Ja, jag heter Frida Stark Lindfors, har jobbat de senaste 5 åren ungefär med Stockholmskällan, som är ett ett samarbete mellan arkiv, museer, bibliotek och utbildningsförvaltning i Stockholms stad för att tillgängliggöra ett urval av originalkällor för allmänheten och andra. Och jag ska komma tillbaka till det, men jag ska prata om så väldigt mycket på den här korta tiden. Så jag ska börja med att presentera ett pedagogiskt projekt som vi har jobbat med det här året tillsammans med Wikimedia Sverige, som har handlat om att utveckla vårt arbete med skolan. Och där har handlat väldigt mycket om att jobba nära eleverna. För vi ser att Stockholm är för stort för att jobba, för att kännas angeläget för den enskilda eleven. Och vårt uppdrag är ju att jobba med historia och kulturarv med elever och med lärare. Och ni får jättegärna gå in och titta på den sidan som heter välkommentillminplats.org. För där håller vi på att bygga upp en lärresurs. För tanken med det här piloten som vi har gjort, vi har jobbat med elever och lärare i Stockholm i låg-, mellan-, stadiet och gymnasiet. Och tanken är att det här ska bli kunna vara ett arbetssätt som andra kan återanvända. Och i arbetet med det var ju tänkt för klassrummet, men vi märkte att vi tror att det kan vara ett väldigt bra redskap även för oss som jobbar med arkiv, kulturmiljö och museipedagogik. Att aktivera samlingar och kulturmiljöer genom det här arbetssättet. Som går ut på att eleverna söker och delar kunskap om sitt närområde i digitala kanaler. Och då har vi använt platser och Wikipedia, eller Wikimini, som är Wikipedia för mindre barn. Vi har alltså inte byggt upp någon egen plattform för att dela den här kunskapen, utan vi har använt dem som redan finns. Och det har varit ett väldigt, väldigt roligt arbete. Men gå in där och titta. Där finns det också en film där ni kan se mig berätta om det här lite mer och andra personer. Så ska jag koncentrera mig på själva Stockholmskällan. Många kanske känner till Stockholmskällan redan, men jag gör en kort guidning genom Stockholmskällan. Så här ser den ut nu. Vi har jobbat de 2 senaste åren med ett stort utvecklingsprojekt, stort tekniskt utvecklingsprojekt. Och det är en liten bit kvar på det, men det här är vad ni ser om ni går in på Stockholmskällan nu. Där kan man alltså söka fritext. Man kan också, om man är i Stockholm, söka utifrån vad som är nära en själv, alltså utifrån platsen. Och hela det här projektet har ju syftat till att få Stockholmskällan att fungera så bra som möjligt i mobiler och plattor. Just för att man ska kunna använda sajten på ett bra sätt när man är ute på plats i stadsrummet och få den här kopplingen mellan det fysiska och det digitala direkt. Och den kopplingen mellan platsen och materialet, den har varit väldigt stark i Stockholmskällan hela tiden. Det är mycket av materialet som är taggat med geokoordinater. Och därför kan man då få upp, om man söker på Göteborg så kan man få många träffar i Stockholmskällan på en karta, vilket ju är spännande. Jag kollade, det är ganska mycket båtar. Alltså här i den här hamnen ligger båten någonting från Göteborg. Men också folk som kommer från Göteborg, och Göteborgsbanken är det som det här står för. Men då kan man få upp sina träffar på en karta, och man kan också i väldigt, väldigt populär. Det här är vår absolut mest besökta sida. Att jämföra historiska kartor med nutida kartor. Eller historiska kartor med varann. Så där har ni dagens Stockholmskarta och 1642 års karta. Som jag varmt rekommenderar, för det är en väldigt, väldigt fin karta att titta på. Om man gillar sånt. Man kan ju då, om man gör en sökning, komma in. Eller om man googlar, komma in direkt på en, direkt in i ett källmaterial förstås. Här har vi kommit till Hässelby strandbad sommaren 1913. Stockholms första gemensamhetsbad för män och kvinnor. Efter Mölles modell. Och där kan man då få angivelse om tid. Man kan då klicka på
kartan och komma till en sån här kartbild igen och få se precis var låg det här badet, förutsatt att den informationen finns då förstås. Tittar man längre ner på sidan så kan man ju också då hitta hänvisningsinformationen. Vilket museum eller arkiv hittar jag det här i? Hur ska jag göra om jag vill källhänvisa? Och vilka rättigheter gäller? Hur får jag dela materialet vidare? Men vi länkar också ihop det med annat material, och det är manuellt gjort. Annat material som hänger ihop med den här. Så då kan man ju läsa artiklar om Hässelby strandbad. Man kan också lyssna på låten som de dansade till på Hässelby strandbad. Och den där kombinationen, det är ju det som gör det här samarbetet så väldigt roligt. Att vi får material från olika museer och arkiv och olika typer, olika mediatyper. Film, ljud, bild, karta, ritning, text. Det ger ett väldigt, väldigt mervärde. Och att vi kan sätta de här i gemensamma sammanhang. För vi gör också ganska mycket tematisering. Vi skriver redaktionell text för att presentera materialen. Då kan det se ut så här, vårt nya tema som handlar om de som skriver om Stockholm. Och då i ett sånt där det då finns en redaktionell text så plockar vi också upp källmaterialet på det här sättet. Och på varje sånt källmaterial så blir det då en länk tillbaka till det här temat. Så att kommer man in enskilt på ett enskilt material så får man också länken till den här redaktionella texten. Inte på alla 30 000 posterna, men på de som är upplockade i ett sånt tema så blir det en tillbakalänkning. Ja, det var en väldigt snabb genomgång av Stockholmskällan. Ni får, och känner jag den här publiken rätt, och så åtminstone om jag utgår från mig själv så sitter ni kanske redan och tittar i telefonen på Stockholmskällan. Det brukar jag göra på det som folk pratar om. Och Stockholmskällan, arbetet med Stockholmskällan har pågått länge. Egentligen så uppstod embryot till Stockholmskällan redan 2001 med ett samarbete mellan Stadsarkivet i Stockholm och en liten enhet på utbildningsförvaltningen. Och det är egentligen därifrån det här kommer. Och då har ju det gått i projekt och sen har det blivit etablerat i verksamheten. Och då kan man ju fundera på vad är det som gör att det här har överlevt och inte dog projektdöden. Och det skulle jag säga att det bygger i första hand på ett jättestort engagemang bland jättemånga människor som har jobbat med det här. Mycket initiativ som har kommit från verksamheterna, men också från enskilda chefer som har sett att det här är viktigt, det här är någonting som jag ska stötta. Och att det har genererat, det har blivit ett förvaltningssamarbete. Det är tre förvaltningar i Stockholm som samarbetar och har ett gemensamt ansvar och en gemensam styrgrupp för att driva det här. Och det är alltså inte ett projekt längre, utan det rullar som löpande verksamhet. Det kan också vara en utmaning, kan jag säga, att i en kommunal organisation jobba mellan olika förvaltningar. Så att det är både en framgångsfaktor och en utmaning. En annan sak som har varit en framgångsfaktor är att det har funnits dedikerad tid för samordning. Att det har funnits en redaktion. Först var det en person, sen var det en och en halv person. Nu är det faktiskt två och en halv person som har som sitt uppdrag att jobba med Stockholmskällan. Inte ska göra det lite vid sidan av alla sina andra arbetsuppgifter på arkivet, museet eller biblioteket. Sen, förutom den lilla redaktionen, så finns det folk som har Stockholmskällan som en del av sin tid på arkiv, museer och bibliotek. Så att det är ett samspel mellan det. Så att det är både, ja, det är väldigt nära förankrat in i verksamheterna på de olika samarbetspartners också. Och sen skulle jag säga att det från första början har varit ett väldigt starkt målgruppsfokus. Det allra första som hände var att man frågade skolor, vad vill ni ha? Och så gjorde man CD-ROM-skivor som man åkte ut och gav till de skolklasserna som man hade pratat med. Men jag skulle säga att under de senaste två åren så har vi gått ännu längre i det. Vi har tvingat vår styrgrupp att inte bara säga era målgrupper är elever och lärare och ett, två, den Stockholmsintresserade allmänheten. Utan vi har sagt så här, okej, vilka elever, vilka lärare, vilka stadier, vilka ska vi, är det forskare, är det journalister, är det arkitekter? Och sen har styrgruppen fått göra en lista. Så att varenda övervägande, för prioritering är ju inte att välja, det är ju att välja bort. Och det gör ju alltid jätteont och vi har inte alls obegränsad budget. Så därför har det varit ett väldigt bra stöd för oss att kunna gå till den här prioriteringen som vi har stöd för. Och säga så här, okej, hur väljer vi nu? Ja, väljer vi så här. Och sen tycker jag också att det är, vi ska ju inte, vi kan inte och vi ska inte göra allting för alla. För att vi jobbar ju med offentliga medel och
I den bästa av världar så ser vi ju till att göra, vi tillsammans gör olika saker för olika målgrupper och kanske också för olika delar av deras sökprocess, om jag får säga så. Vi brukar se Stockholmskällan som ett fönster. Man tittar in här så anar man, nu hör ni änglakörerna, eller hur? Här på andra sidan fönstret så finns alla skatterna i museer och arkiv och bibliotek. Och när man ser Stockholmskällan så ska man ana det. Så här. Åh, det är fantastiskt. Och vi har mycket att lära, tror jag, av Wolfgang Wild. Att se det här som ett skyltfönster just. Att ju bättre vi skyltar, desto fler vill öppna den där luckan och komma in. Vi har fått lite feedback från en del av våra, så att säga, stammisar, om jag får säga så. Att nu har ju ni gjort om Stockholmskällan, så nu är den väl bara för de som slösurfar i mobilen. Och då blir man ju så här, nej men nu är de ledsna. Och så tänkte vi ett varv till och så bara, ja men vad bra. För att om vi hittar, om några av de där som slösurfar i mobilen som inte visste vad som fanns i arkiven hittar Stockholmskällan och sen blir intresserade och går vidare och fördjupar sig och vi är bra på att länka dem vidare och lotsa dem vidare, då har vi ju lyckats precis med det som vi ska göra. Förutom att leverera bra arbetsmaterial, användbart arbetsmaterial för elever och lärare. Ja. Och nu ska vi se, eftersom jag... Det är svårare att prata kort än att prata långt, så därför har jag fusklapp här. Och Stockholmskällan är ju, som jag sa, ett urval. Det är inte meningen att det ska vara hur mycket som helst. Och jag är helt övertygad om att vi måste jobba på båda de fronterna samtidigt. Både massdigitalisering, både stora material i ganska obearbetad form för forskning och så vidare. Men också samtidigt utvalda, kurerade material där vi fokuserar på vissa målgrupper. Det var jätteroligt att höra om platsminnen till exempel. Där ju bilder som också finns på Stockholmskällan kommer till användning i ett helt annat syfte och för en annan målgrupp. Det är ju precis så som jag önskar att det skulle vara. Och förutom att samarbeta så ska vi väl bli... Det var någon annan som hade en växelbild igår. Då blev jag så glad, för då tänkte jag så här, nu tänker vi lika. Att vi ska vara riktigt, riktigt bra på att hjälpa våra användare att hitta rätt också. Ja, men jag skulle inte säga något mer faktiskt. Ja. Tack.